Och då tänkte jag och Handikappförbundens vägnar och dess styrelse vägnar få hälsa er alla hjärtligt välkomna till den här första av Handikappförbundens två kongressdagar. Det är 38 förbund som tillsammans representerar cirka 400 000 personer som under två dagar samlas här för att formulera våra gemensamma prioriteringar och de intressepolitiska frågor som vi avser att driva inför valet 2014. För det här är inte bara en kongress som vi ska ha, det är också en valupptakt. Och den här första dagen, den kommer vi att ägna oss åt att ha lite gemensam, det jag brukar säga, kunskapsinhämtning. Vi kommer att få höra många av för oss viktiga samhällsdebattörer och samverkanspartner som medverkar i olika seminarier. Och de här seminarierna berör fyra av också Handikappförbundens prioriterade områden. Det handlar om tillgänglighet, antidiskriminering. Det handlar om sjukförsäkringen, det vill säga det här möjligheterna att också vara försörjd under livets olika skeenden och rättssäkerheten i det. Det handlar om vårdgarantin och kömiljarderna och det handlar om ungdom och rapporten Fokus 12 som ju publicerades för några dagar sedan. Och vi har ju prioriterat det här med antidiskriminering, hälso- och sjukvård, det här med arbete och försörjning och det här med föräldrar och barn. Alltså det är våra prioriterade områden. Vi ska först få lyssna på de som ska inledningstala, det ska inte jag göra. Men jag kan ändå inte låta bli att nämna att Handisam idag har publicerat sin rapport över hur myndigheterna lever upp till den nationella strategin för personer med funktionsnedsättning. Och icke förvånande nog så visar det sig att det går sakta där det går och det går bakåt på andra områden. Ett område utmärker sig och det här är med IT och det är Google. Och de har liksom nu tagit steg framåt när det gäller tillgänglighet. Och vet ni vad det beror på då? De är internationella och andra länder de kräver lagstiftning på området. Och då kryper det in i Sverige också. Man har skrivit en artikel idag där man har publicerat resultatet. Och det är då Carl Elfvåg som är generaldirektör på Handisam och Maria Larsson som är minister. Och rubriken på den är ensamhet drabbar funktionshindrade. Och jag blir lite upprörd ska ni veta. Därför att jag tycker att den rubriken göder offerbilden av personer med funktionsnedsättning. Istället för rättighetsbilden. Mänskliga rättighetstanken. Och nu hoppas jag att det är Svenska Dagbladet som har satt rubriken och inte en klok generaldirektör och en klok minister. Men min rädsla, det är att man börjar fokusera på det här med ensamhet och så blir det en massa väntjänster och så. Istället för att fokusera på vad som skapar ensamheten. Nämligen att man är utestängd från arbetsmarknaden. Att samhället är inte tillgängligt när det gäller kultur och annat. Va? Så det gäller verkligen att hålla perspektivet rätt. För det handlar om mänskliga rättigheter. Och det vet jag att vi kommer att tala mer om under dagen. Och som sagt, jag ska inte inledningstala utan jag ska bara hälsa er välkomna. Så jag hoppas att ni alla känner er välkomna till en spännande dag. Och den som ska fortsätta och hälsa oss välkomna, ja, det är kommunalrådet Raymond Svensson. Och du är hjärtligt välkommen fram nu, för nu är ordet ditt. Där sitter du. Varsågod. Tack så mycket, Ingrid. Hjärtligt välkomna till Haninge. Ni representerar en oerhört viktig del av det svenska folkrörelse- och föreningslivet. Det föreningsliv, det som numera kallas civilsamhälle. Ni har drivit på samhällsutvecklingen, ni är en blåslampa på oss i politiken och utan ert arbete blir vårt land mycket fattigare. Ni är en viktig del av det vi ibland i politiken kallas för mellanvalsdemokratin. Att upprätthålla dialogen med medlemmar och medborgare. Att hålla relationerna med politiken så att politiken inte tappar bort det fokus som är ert fokus.
Det är en kamp om tid, det är en kamp om resurser, och då är det aktivitet, kunskap som räknas och som förhoppningsvis också ger utdelning, även om det ibland kan ta lite väl lång tid. Nu är ni i Haninge, ska kongressa i 2 dagar. Idag är det en öppen dag och imorgon så fortsätter ni med slutna kongressförhandlingar. Och jag kan säga det att när jag läste ert idéprogram rakt upp och ner, eller förslag från styrelsen till idéprogram, så är det klart att jag måste erkänna att vi i politiken, oavsett vilket parti man tillhör, kommer att få lite svettigt. Det tycker jag är nyttigt. Inte att svettas, men att bli jagad och att leva upp till de förväntningar som människor har, och inte minst politikens löfter. Och i det sammanhanget så gäller det också att ha ett verksamhetsfokus som så att säga stämmer överens med den politiska viljan som ni som intressepolitisk organisation har. Och då blir man inte minst sagt imponerad av det förslag till verksamhetsprioriteringar som styrelsen lägger fram. Så att om ni lever upp till de sakerna, då vågar jag tala för alla Sveriges politiker. Då får vi det svettigt. Men det får vi ta med glädje. Vi behöver samhällskritiska medborgare, aktiva företrädare för olika intresseorganisationer som kan bidra till att utveckla det här samhället. Jag säger det främst som politiker, representant för Haninge kommun. Men jag kan också, i egenskap av ordförande Sivo, som är en paraplyorganisation för många av Sveriges riksomfattande föreningar, säga det att vi behöver ha starka nationella, regionala och lokala organisationer som tillvaratar medlemmarnas intressen. För medlemsintresset är mer än medlemsintresse, där ofta sammanfaller med ett allmänintresse, om ni förstår hur jag resonerar. Och jag kan som ordförande i Sivo, civilsamhällesorganisation i samverkan, också se fram emot ett ökat samarbete med er för att också lyfta de föreningsgemensamma frågorna till politiken och låta politiken få känna av hur det är att möta ett aktivt civilsamhälle. Haninge, det är inte bara skärgård. Här bor det 80 000 människor snart. Vi har inte riktigt räkningen på, men någon gång här i maj-juni så trillar in den 80 000 invånaren. Och det är en ung kommun. Ja, vi blev stor kommun 1970, men det var inte det här. Medelåldern är knappt 40 år. Och heter ni Anna som kvinna, så har ni ett namn som är det mest vanliga namnet på tjejerna, kvinnorna i Haninge. Heter ni Mikael, så delar ni det med de män som har det flesta namnet i Haninge. Och de här 80 000 människorna, vi som bor och verkar här i Haninge, vi ser omkring oss allt oftare byggkranar. Det är lite besvärligt att leva ibland då, va? Men där ni, nästa gång ni kommer att gästa Quality Inn Hotel, så kommer ni inte att mötas av så mycket asfalt, utan här utanför kommer att byggas ungefär 500-600 lägenheter. Den bussterminal som ni ser framför er här borta, den kommer att ligga under jord, ungefär som Helsingfors eller Liljeholmen, för att tala ett bildspråk. Vi bygger både i norr och söder och öster, men inte i väster. Och det är därför att där har vi Hanveden, ett stort vackert skogsområde som är ett viktigt område för det rörliga friluftslivet. Och det har vi bestämt oss för att det ska vi freda. Men i alla väderstrecken så byggs det bostäder. Och det är en mycket angelägen uppgift oavsett vilken kommun man är i Stockholmsregionen. Jag är ansvarig för demokratifrågor bland annat i kommunledningen. Och låt mig bara säga några saker kring det. Vi har i kommunen bestämt oss för att lyfta upp MR-frågorna
till den högsta prioriteringen. Och vi har därför inrättat en beredning för mänskliga rättigheter där vi jobbar med demokrati och MR-frågorna integrerat. Därför att demokratin är ju så att säga verktyget för att leva upp till ambitionerna om mänskliga rättigheter. Och en av de mer angelägna uppgifter som vi har framför oss, den är en utmaning, men det är en angelägen sak. Det är att också se till så att FN:s deklaration om att undanröja hinder för personer med funktionsnedsättning är väldigt central. Och det kan jag säga att senast för en månad sen så tog vi i kommunfullmäktige en vägledning för hur vi på olika nämnder och förvaltningar ska kunna leva upp till den. Och det kan jag säga att vi har en hel del att göra där, men vi har i alla fall bestämt oss för det och vi har också sagt att vi ska prioritera de insatserna. Men att bygga ett samhälle framåt, det betyder också att vi måste ta del av hur människorna har det, hur människorna vill ha det. Och därför så en av de uppgifter som vi jobbar med, försöker utveckla de olika former av medborgardialog, brukardialog. När vi utvecklar våra stadsdelar, att vi också ser till så att vi bjuder in till ett verkligt samtal innan politiken bestämmer sig. Och där tycker vi att vi har kommit en hel del på vägen, men vi finns mycket kvar att göra. Haninge, inte bara skärgård. Vi har ett otroligt rikt förenings- och kulturliv som vi har anledning att vara stolta över. Vi för ett antal år sedan så tog vi ett gemensamt program, föreningslivet och kommunen, som hade processats i en dialog under närmare 2 år, som vi kallar för Vi utvecklar Haninge tillsammans. Och steg för steg så försöker vi utveckla, genomföra det här programmet. Vi har föreningslivet har gått tillsammans i ett föreningsråd. Vi har en 300-400 föreningar i kommunen, men det är inte alla som är med i föreningsrådet än. Men det är ju för att skapa en kraft som samlar föreningslivet och som kan också bjuda kommunen en verklig samtalspartner för det samlade föreningslivet. En annan sak som vi gör för att bygga ut samverkan, det är att vi i höst kommer att samla företrädare för föreningslivet i Haninge och kommunen till gemensamma överläggningar. Vad gör vi nu framöver i ett föreningsforum? Och det är första gången som vi har ett sånt, så att vi får se vad det bär någonstans. Som ansvarig för demokratifrågor så har jag också sedan 4 år tillbaka haft föreningsfrukost där. Vi träffas föreningslivet 3-4 gånger per halvår för att dryfta inte bara föreningsfrågor utan rent allmänna frågor som handlar om utveckling av vår kommun. Men också för att stärka dialogen. På samma sätt som vi har en fruktbar dialog med företag och näringsliv så vill vi utveckla den dialogen med föreningslivet. Som jag sa, vi har också ett rikt kulturliv. Och det är inte minst åskådliggörs också av att vi satsar de kommande åren väldigt mycket på att skapa bra samlingslokaler för det fria kulturlivet, kulturlivets organisationer och så vidare. I vår stadsdel Jordbro så kommer vi att bygga ett nytt kultur- och föreningshus som åtminstone initialt räknar med att kosta 100 miljoner kronor. Och det är för att skapa en hemvist för en livaktigare kulturverksamhet i den stadsdelen. Det finns mycket som man skulle kunna säga om en kommun som Haninge. Men ni har kanske en viktigare uppgift än att lyssna på om Haninge. Så därför ska jag bara säga så här. Hjärtligt välkomna till Haninge och må ni ha framgångsrika kongressförhandlingar. Och jag ser fram emot jakten och det spännande engagemanget. Tack ska ni ha, välkomna. Tack så hemskt mycket, Raymond. Stanna kvar bara ett ögonblick. Alltså, det är en fin presentation av Haninge. Vi kommer att följa upp Haninges kommun. När man ska skapa framtiden så är det också alltid bra att känna till historien. Jag skulle vilja överlämna en bok till dig som handlar om just Handikappförbundens historia. Det är Bengt Lindqvists memoarer och jag hoppas att du läser dem och tar till dig en del av det som står där. Så tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Lycka till. Då har vi blivit välkomnade till Haninge.
Och nu är det dags för vår inledningstalare av denna kongress. Och det är ingen mindre än Kristina Husmark Persson. Kristina, du har varit socialförsäkringsminister, du har varit riksdagsledamot och du är riksdagsledamot. Och du har också haft en annan viktig för oss funktion, nämligen utredare av FUNKA, det vill säga arbetsmarknadspolitiken för människor med funktionsnedsättning. Och nu är du här för att berätta för oss om din samlade erfarenhet runt detta. Och du är hjärtligt välkommen. Jag är väldigt glad att du är här. Varsågod Kristina. Nu är ordet ditt. Tack så mycket. Och det, jag tycker mig höra att det hörs också i salen. Vad bra. Tack så hemskt mycket för inbjudan. Det är en stor ära att få komma hit och invigningstala idag. Och jag förstår att det just hör också till att jag har utrett FUNKA-utredningen. En utredning som har känts oerhört viktig och väsentlig med de frågor som vi har fått arbeta med. Att blanda in ett sådant arbete med ens personliga situation är kanske inte alltid lämpligt. Men under hela arbetet med detta betänkandet så vårdades vår son Linus för en hjärntumör. Linus har under sin barndom olika hjärntumörer och fick strålbehandling och skadade både syn och hörsel och hela sitt hormonbalans och system. Men Linus lärde mig väldigt mycket. Han lärde mig att glädjen är större än problemen i livet. Han lärde mig att lyckan och skratten ofta övervinner sorgen och oron. Han lärde mig att kärleken och tacksamheten över livet är större än smärtan och saknaden. Men han lärde mig också att man får kämpa. Och han lärde mig också var gränsen för tålamod ibland kan gå. Ingrid Burman, du och jag har arbetat tillsammans i socialutskottet. Vi var inte alltid överens i en del frågor. Men engagemanget och viljan att göra någonting bättre och åstadkomma någonting bra, det har vi gemensamt. Och så är det också tycker jag när jag läser er hemsida där jag läser där ni gör ett utrop att, och önskan om att FUNKA-utredningens förslag ska bli verklighet. Där är vi helt överens. Många av er har säkert läst och tagit del av eller kanske i alla fall bläddrat i den här utredningen och sett förslagen och synpunkterna. Men jag tänkte ändå ta upp några av alla de förslag som vi lämnade och varför vi lämnade just de förslagen i FUNKA-utredningen. Det handlar naturligtvis om, som vi var inne på här från början, om rätten och möjligheten till arbete. Jag läser vidare på er hemsida och ser rubriken Arbetslinjen gäller inte för alla. Om sysselsättningen som dalar och att det är särskilt svårt för kvinnor med funktionsnedsättning. Vet ni om att ibland så tänker jag på när vi använder det här ordet arbetsoförmåga. Det ordet finns inte på engelska. Det heter det working capacity, arbetsförmåga. Visst är det väl dags att vi skrotar ordet arbetsoförmåga. Det borde vara straff på det. Claes Hulting, docent vid Karolinska institutet och rullstolsburen. Honom känner ni säkert till, i alla fall många av er. Och han fyllde 60 år och då står det i Dagens Nyheter den 19 mars. Med driv och energi som inte ens en bruten nacke kunde sätta stopp för arbetar han med frågor som är angelägna för oss alla. Mot alla odds. Det är nog fler än jag som sitter trollbunden när det är dags på tv ursäkta min hals, att se denna serie. Arbetsförmåga. Är det någon som har ifrågasatt dessa medlemmars och deltagares arbetsförmåga? De har en arbetsförmåga som vida överstiger min arbetsförmåga. Med kraft, mod och en enorm vilja som går ut över det mesta så genomför de denna omänskliga uppgift som jag kan tycka. Min beundran för dem är total. Men varför måste vi bara jämföra med de som är starkast och orkar mest?
Varför måste vi först se ett tv-program som är ganska spektakulärt för att inse dessa personers storhet? Jag vet att det finns många talanger med mycket kompetens och uthållighet som finns i det fördolda, men som aldrig får en chans. När andra ser problemen istället för glädjen och tilltron, där tvehågsenheten och rädslan från omgivningen hindrar och försvårar. Utredningens ledord har varit utveckling och trygghet. Hur stödjer vi bäst de som behöver det mest? Vad är det som låser in i ett utanförskap? Och vad är det som leder vidare? Och vad är det som fungerar idag? Och vad skulle vi ändra på? Det var de frågorna som vi ställde oss när vi nu satte oss ner med Funka-utredningen och de direktiven som vi hade fått av regeringen. Samtidigt så är jag helt medveten om att väldigt, väldigt många personer som har någon funktionsnedsättning arbetar både utan lönestöd och utan någon form av hjälpmedel. Men vi hade att förhålla oss till de direktiven som vi hade fått och som handlar om arbetsmarknadspolitiska insatser för personer som har funktionsnedsättning. Därför blev också avgränsningarna många och de var många gånger svåra. Där vi kunde säga det ingår inte i direktivet. Men vi försökte ändå att i många skrivningar få med så mycket som möjligt. Vi kunde börja med att konstatera att tiden hos Arbetsförmedlingen när jag söker arbete är alldeles för lång. Orimligt. Många tappade sugar på vägen. För 60% så tar det mer än 2 år innan jag får en kodning. Kodning? Varför ska jag ha en kodning? Om vi nu ska titta på mina resurser och möjligheter och vad jag behöver för hjälp och stöd att komma vidare. Varför behöver jag en kodning? Varför inte se på alla människors resurser och möjligheter och vad vi kan behöva stärka istället? För en kodning, jag tycker nästan att det är ett fult ord. Varför inte titta på resurser, förmåga och istället anställa fler SIUS-konsulenter och korta tiden? Rundgång i de här systemen som fanns. Okunskap från alla inblandade skapade och skapar idag osäkerhet och stora kvalitetsbrister. 5 lönestöd finns idag. Jag vill att de blir 2. 1, trygghetsanställning som finns redan idag och som vi tycker är ett bra system men som behöver stärkas för de personerna som har stora bekymmer, långvariga behov och kanske på livstid, i alla fall fram till pensioneringen. Antalet trygghetsanställda är idag lika många som anställda hos Samhall. Men hos trygghetsanställda är man anställda ute på den öppna reguljära arbetsmarknaden. Vi har gjort jämförelser i utredningen mellan och vi har enkäter bland de som är anställda hos Samhall och de som är anställda med en trygghetsanställning. Jag tänker inte gå in på att säga vad utgången har varit av den enkäten. Ni kan ta del av den i betänkandet. Men jag kan väl säga att trygghetsanställningen förefaller faktiskt vara en långt bättre lösning än en anställning idag hos Samhall. Så har jag också sagt vad jag tycker om det. Den andra, förutom trygghetsanställning som vi vill satsa på, det är utvecklingsanställningar. De finns också idag men i mycket blygsam omfattning. Vi tycker att det är ett väldigt bra steg att börja på, särskilt för unga personer. Det är ungefär ett lönebidrag kan vi säga, där en del avsätts både tidsmässigt och ekonomiskt till att ge ytterligare stöd och hjälp. Kompetensförstärka, rehabilitering, utbildning, kurser på komvux och stället. För att inte bara så att säga, bli sittande med sitt lönestöd utan att vi satsar också under tiden på den här kompetensförstärkningen. Och vi ökar från 1 år till 2 år. Det kan vara en ingång innan jag kanske får en trygghetsanställning. Men många kan behöva gå direkt till en trygghetsanställning. Det är 2 anställningsformer istället för 5. Och det gör att alla, också arbetsförmedlingspersonal, kan känna att de har kunskap och kompetens och vägleda på bra sätt. Dessutom föreslår vi ju att lönestödet ska öka från 16 700 till 19 800 och
indexeras. Det har positiva effekter för alla, inte minst att vi förhoppningsvis får fler arbetsgivare som därmed också är villiga att anställa. För de pengar som många gånger finns kvar i systemen för lönestöd är därför att Arbetsförmedlingen inte gör sin nytta, utan många gånger därför att arbetsgivare får inte kompensation för den för vad de har rätt till, och därför är det inte lika intressant att anställa. Dessutom så menar utredningen att ersättningen till arbetsgivarna ska vara lika. Någon gräddfil till Samhall med vad gäller ekonomin som vi inte någon kan tyda vart de pengarna går, det är vi inte intresserade av, utan alla ska ha samma ersättning. Jag kan också konstatera när det gäller arbetsplatser, att den goda arbetsplatsen, att om vi istället anpassar arbetet till arbetsplatsen, så behöver vi mycket mindre med individinriktade insatser som behövs idag. Jag har besökt bland annat Lunds tekniska högskola och Certec som jobbar med design för alla. Och alla trösklar och annat tram som finns som hindrar och försvårar, riv det. Jag frågar mig också, vad är det som gör en god arbetsgivare? Vad är det för arbetsgivare jag har mött som med öppen famn säger att mångfald och en variation av kompetens på min arbetsplats, det ger mig en styrka och konkurrensfördelar. Och man är välkommen. Medan andra arbetsgivare jag har mött vänder på klacken och vågar inte och anställa och ha fördomar och se bara problemen. Här har det förekommit mycket informationer, broschyrer, tv-reklamer och mycket annat om att hitta de här goda arbetsplatserna och förmå arbetsgivarna att vilja anställa. Men vi vet inte vilken information eller kontakt som ger nytta. Här måste vi arbeta vidare och se vad är det som gör att vissa arbetsgivare öppnar upp och arbetsplatser är tillgängliga, men andra inte är det. Vad är det som ligger bakom? Vad är det för insatser vi ska göra för att förmå fler att vilja anställa? Det var en del om arbete. Den andra delen jag tänkte ägna mig åt ifrån utredningen, det handlar om trygghet. Det handlar om försäkringar. För när väl en person har fått ett lönestöd eller någon form av trygghetsanställning, så handlar det också om att kunna garantera att de personerna har de mest fundamentala försäkringar som trygghet. Nämligen arbetsskadeförsäkring, gruppliv och tjänstepension. Ni har säkert sett tv några gånger också som är ute på stan med mikrofonen. Och så sätter de mikrofonen under näsan på någon och säger, du, vad vet du om din tjänstepension? Hur mycket har du i tjänstepension? Och alla står som frågetecken. Har man en funktionsnedsättning? Har man äntligen efter många år fått ett lönestöd? Som kanske vara under många år, så kan en tjänstepension vara än viktigare än för personer som kanske byter arbete lite oftare och som är medvetna om de här situationerna. Därför är det oerhört viktigt att när staten anvisar ett lönestöd, så ska staten också garantera att de här försäkringarna finns för de anställda. Det är inget problem om företaget har kollektivavtal. Då sker detta per automatik. Men det finns företag som inte har kollektivavtal, utan försöka att lösa de här försäkringarna på annat sätt. Och det är då det är problem för de som arbetar i företag som inte har kollektivavtal och är arbetare. Tiden medger inte här att jag ska gå in på den problematiken, men det var så att de här arbetsgivarna som inte hade kollektivavtal förut, de kunde teckna de här försäkringarna hos Collectum. Men Collectum har sagt nej och vill inte ta emot försäkringar, teckna de här försäkringarna för dessa arbetsgivare. Och då har det varit oerhört svårt också för de arbetsgivarna som verkligen vill anställa och ge en trygghet och ge de här försäkringarna till de anställda. Så då har de här arbetsgivarna fått shoppa runt bland olika försäkringsbolag för att hitta och för att leta.
Det kan vi se i utredningen. Det har kostat tid, det är problem, det är bekymmersamt och det har också kostat pengar. Det har gjort, har vi kunnat se vid undersökningar, att väldigt många, jag tror det var 12 000 man bedömde det som arbetsgivare, har sagt nej idag till att ta emot en person med funktionsnedsättning och med ett lönestöd för att det är så himla jobbigt att teckna de här försäkringarna och det är så bekymmersamt. Utredningen hade alltså inte att förhålla sig till kollektivavtal eller inte. Men vi kunde konstatera att problemen finns inte om man har tecknat kollektivavtal. Men småföretag är oerhört viktigt som arbetsgivare för personer som behöver ha ett lönestöd och som vill ha en anställning. 50% av alla som är av arbetsgivarna är småföretagare. Hälften av dem har inte kollektivavtal. Så det är ingen liten del av de arbetsgivarna som faktiskt det här berör. Och då har vi istället beslutat, vi föreslår i utredningen att istället för att när staten anvisar ett lönestöd så brukar staten skicka mer pengar till försäkringspremier. Men vårt förslag är att staten inte gör det. Vi kan ju inte garantera att arbetsgivare betalar in premier. Vad händer om någon blir sjuk, någon blir skadad, någon avlider? Om inte arbetsgivaren har betalt försäkringen. Så vi säger istället att staten behåller de här pengarna för till premien till försäkring. Och så betalar staten in istället försäkringarna för alla. Då kan vi garantera att alla som anställs med någon form av lönestöd också garanteras att ha arbetsskade, gruppliv och tjänstepension. Det tycker vi är ett långt bättre sätt att gå. För vi kan inte garantera att någon arbetsgivare vid tillfälle säger min ekonomi går inte riktigt så bra. Jag väntar att betala premien en månad. Och då vet vi inte vad som kan hända. Så vi tycker det är statens ansvar. Avslutningsvis några saker till som jag också skulle vilja nämna ifrån utredningen. Också. Jag har besökt Australien och tittat på vilka metoder man har där. Och jag är ganska svag för en del av de metoderna som man använder. Australien har varit en av föregångsländerna eller världsdelarna på många av de här anställningsformerna. Och där gör man så här att när jag har fått min arbetsförmåga bedömd och vad jag kan behöva istället för att hjälpa mig på vägen ut så får jag som individ själv säga vem vill jag ska hjälpa mig på vägen ut att hitta finna ett arbete, att få ett arbete, att behålla ett arbete, att kunna få stanna kvar på ett arbete. Och då kan jag välja. Vill jag ha det så här i Sverige till exempel med Arbetsförmedlingen, något socialt företag, någon kompletterande aktör eller varför inte handikapporganisationer, funktionshinderrörelsen. Med organisationer som med kunskap, insikt, kontaktnät skulle kunna bli ett sånt där kompletterande aktör att hjälpa personer som man förstår sig bättre på många gånger än vad Arbetsförmedlingen gör. Jag skulle se en mångfald av aktörer som hjälper personer med funktionsnedsättning ute i arbetet. Och jag såg i Australien där man har något som heter Disability Employment Network att där lyckas man otroligt bra just genom att man har den här insikten, kunskapen, närheten som kanske då de stora myndigheterna eller aktörerna inte har. Så må bäste man vinna att hjälpa mig att få erhålla och behålla ett arbete. Så där ser jag att funktionshinderrörelsen har kunde ha, om man ville, en stor uppgift. Bara en liten parentes också. När det gäller, på tal om mångfald, när det gäller rehabilitering och vägar tillbaka så vill jag passa på att slå ett slag för kultur på recept. Varför inte här då i Haninge som är så duktiga på kultur? Grön rehabilitering. Det är rehabiliteringsformer som jag brinner för och som jag har varit med att hjälpa vidare. Där jag ser att väldigt många kan hitta både hälsa och livskvalitet på väg tillbaka. För att sen kanske kunna komma i arbete eller sysselsättning. Det är rehabiliteringsformer som jag tror har en stor möjlighet framåt sett.
Slutligen då, Nordens välfärdscentrum, de kom nyligen med en rapport som heter Unge på kant. Och det är en analys om hur vi här i Norden kan inkludera betydligt mer unga som har en funktionsnedsättning. Man konstaterar att nästan ingen av de unga i Norden går ifrån en aktivitetsersättning eller förtidspension till ett arbete på den reguljära arbetsmarknaden. Visst är det skrämmande? Jag brukar säga ibland och har sagt i långa tider, och inte minst med tanke på att jag hade Linus och hans livssituation hela tiden med mig. Jag brukar säga ungefär, det borde vara i lag förbjudet att förtidspensionera en ung person som har eller med hjälp kan utveckla en arbetsförmåga. Det fick jag inte skrivit in i betänkandet, men det passar jag på att säga ändå här. Man konstaterar i den här rapporten att inom Norden så gör man väldigt mycket för att försöka att få unga att komma ut i arbete och sysselsättning. Men man gör det på olika sätt och det finns väldigt mycket goda exempel, men det finns ingen samordning med det här. Så då föreslår man med Nordens välfärdscentrums rapport att det ska bli en nordisk erfarenhetsbank. Vad är det som lyckas? Vad är det som inte riktigt fungerar? För här sitter vi allihopa med ungefär samma problematik och uppfinner hjulet hela tiden. Varför inte en nordisk erfarenhetsbank, säger jag, som också var nordisk samarbetsminister och brinner för att vi ska se Norden som en stor region som vi ska kunna ha nytta av. Många unga hoppar av gymnasiesärskolan. Skola, utbildning, språngbräde till att få en chans att komma ut i livet, i arbete, sysselsättning, få en bättre plats i samhället, få gemenskap och få en bättre ekonomi. Om skolan och mycket annat som fanns i utredningen om kvotering, flexjobb och mycket annat, det hinner jag ju inte gå in på här. Så med detta skulle jag vilja säga tack för att ni har lyssnat och jag önskar er en framgångsrik och rolig och spännande konferens. Och jag tror att det skulle finnas tid för frågor kanske. Men tack för mig så långt. Tack Kristina. Vi är väldigt glada om du har möjlighet att svara på några frågor. Och det är faktiskt fritt fram för frågor och reflektioner. Och då kanske man behöver ha den här mikrofonen, vad vet jag. Mikael kommer att hämta den. Jag tror att det var någon där nere som räckte upp. Var det inte det? Nej, ingen som vill ställa någon fråga? Medan ni funderar kan jag väl nämna någonting då. Medan ni får ihop någonting. Det handlar bland annat om kvotering. Jag såg att Skåne bland annat hade framfört i någon rapport om vikten av att kunna införa kvotering. Vi tittade på kvotering också. Och så vilka länder som har infört en lagstiftat om kvotering. Och det var länder som hade en långt mycket sämre sysselsättningsgrad än vi har i Sverige, även om den är dålig i Sverige. Och vi kunde följa det här och se vad hände då med kvotering. Och man är inte ens uppe i svensk nivå nu. Så att jag är lite grann ambivalent när det gäller kvotering, för att säga antingen ska vi lagstifta och då får jag ett jobb därför att jag har en funktionsnedsättning, eller ska jag ha ett jobb därför att jag är kompetent. Jag tycker det är lite mer smakfullt att kanske få ett arbete utifrån kompetens och en positiv arbetsgivare och en bra arbetsplats. Men vi har ett avsnitt om det också i den. Jaha, Lena Ringstedt heter jag och kommer från HSO i Stockholms län. Det fanns i Svenska Dagbladet idag så redovisade man också Handisams rapport och där kan man ju läsa att antals siffror som också är ganska beklämmande.
bland annat det här med folkhälsan, att folkhälsoläget för personer med funktionsnedsättning är bra mycket större. Jag tror det är 10% högre än bland populationen i övrigt. Och det är också en grund naturligtvis till att man har svårt att komma ut på arbetsmarknaden, svårt att bli delaktig och så vidare och så vidare. Så det finns mycket naturligtvis man ska kunna göra. Men som tillägg till ditt förslag om det här med kultur på recept så vill vi från Stockholms län, vi har pratat om att vi ska ha föreningsanslutning på recept. För att vi tror att kommer man ut och får en social delaktighet med sin respektive förening eller vad det nu kan vara för någonting där man har ett intresse, så blir man också, mår man bättre, man får bättre hälsa och man blir mer delaktig i samhället. Så det vill jag skicka med dig. Tack. Jag kan bara instämma i det du säger om folkhälsan. Dålig ekonomi, ingen, så att säga, inget socialt nätverk, inget arbete. Då får man de här effekterna. Tyvärr har jag inte hunnit läsa Svenska Dagbladet. På flyget fanns bara Dagens Nyheter, men jag ska kasta mig över Svenska Dagbladet och läsa den. Och kulturen, absolut, det du säger är, och jag menar kultur på recept, jag vill bara klargöra, det är inte att man, och Skåne har genomfört det här nu. Är väldigt framgångsrika på detta. Det handlar inte om att hämta en biobiljett eller gå och lyssna på en konsert. Du ska vara delaktig. Och det är ett fantastiskt 12-veckorsprogram. Jag önskar inte att jag skulle behöva det av medicinska skäl. Men jag skulle så gärna vilja vara med i deras program 12 veckor. För det är så inspirerande. Och man följer det med forskning så att du ska kunna se också. Ge det här effekt både på hälsa men också till arbete. Tack. Det var jag, Leif Henriksson, Astmaallergiförbundet. Jag funderar lite grann på det här du sa om trygghetsanställning och tjänstepension. Att staten så att säga skulle stå då för den potten eller den kostnaden. Det var så det var. Då hade jag bara en liten fundering. Medför inte detta då att man uppmanar arbetsgivare att inte teckna kollektivavtal? Därför att det finns ju så mycket mer i ett kollektivavtal än bara tjänstepensionen som är bra. Kan inte det göra så att det hämmar så att säga arbetsgivarna att teckna de här kollektivavtalen? Ja, det är ju en diskussion vi hade. Det är ju ett avvägande vi har fått göra. Så är det. Men vi kunde ju alltså inte... Vår ambition var att se till hur skapar vi denna tryggheten för alla. Sen får ju parterna, arbetsmarknadens parter, försöka lösa det med att fler teckna kollektivavtal. För att just få det du säger, att man missar att det finns fler försäkringar. För det är klart att det är det tryggaste. Men vi har inte rätt i det här direktivet att gå in och ha de åsikterna. Men att vi skriver att det är ju problemen blir på de företagen som inte har tecknat kollektivavtal. Så att det får parterna gå in och göra. Men vi gjorde den här avvägningen, ska vi inte. Och för att värna tryggheten så tog vi det beslutet att alla ska göra detta. Och sen får ju arbetsmarknadens parter göra sitt jobb. Jag ville haka på det där. Jag heter Pia Delinstadig och jag företräder handikappföreningarna i Örebro län. Jag uppfattar det som så att när man anställer så måste man alltså teckna ett kollektivavtal. Det fick jag reda på när jag skrev på sån här trygghetsanställning i Örebro län. Det sa de från Arbetsförmedlingen att ni måste ha ett kollektivavtal för att kunna anställa. Så det har vi skaffat. Är inte det rätt det då? Nej. Ja, men då... Det är så här att om Arbetsförmedlingen anvisar en person med ett lönestöd, så ska arbetsgivaren skriva under att han tecknar försäkringar och lova detta. Sen ska Arbetsförmedlingen följa upp att detta görs. Men man kan inte alltid följa upp. Man gör det inte i den omfattning man skulle göra, menar jag. Och man kan inte garantera att arbetsgivaren kanske drar på det några veckor eller en månad. Men alltså 50% av småföretagen är arbetsgivare åt personer med lönestöd. 25% av dem har inte kollektivavtal. Hej Kristina, här sitter jag i mitten. Här. Tack. Maria Gardsätter heter jag, kommer från Nordens välfärdscenter. Jag är väldigt glad att du slår ett slag för nordiska samarbetet om funktionshinder och arbetsmarknad. Det är väldigt viktigt. Mycket bra verksamhet som pågår. Du nämnde rapporten Unga på kant, vilket är en jättebra
rapport som jag rekommenderar också då, den kommande kunskapsbanken. Jag vill också nämna en annan rapport i samma serie som heter En arbetsmarknad för alla som då finns tillgänglig också. Och det är alltså en dokumentanalys av alla de nordiska ländernas jobbstrategier för personer med funktionsnedsättning och en mer inkluderande arbetsmarknad. För vi har mycket att lära av varandra och det är mycket på gång. Så att får gärna spana lite utåt och se vad som händer. Ja, bra. Jag kan bara säga med att under min tid när jag var minister så införde jag det här med att personer som hade permanent förtidspension eller sjukersättning skulle få rätt att arbeta utan att förlora tryggheten av att ha sin förtidspension. Det ska man alltid kunna gå tillbaka utan att ompröva. Och då gällde också i det förslaget att man skulle kunna ta denna med sig till våra nordiska länder. Och om man har en förtidspension eller hade en i Sverige, kanske i Malmö, så skulle man kanske kunna pröva att jobba ideellt eller studera eller arbeta också i Danmark. Så att vi i Norden måste se oss som en region mer än vad vi gör. Tack. Ja, Ingmar Färm, ordförande i Migränförbundet. Jag tycker det är bra med en sån här erfarenhetskatalog. Men min erfarenhet säger mig att den absolut viktigaste parten är arbetsgivarna. Så vi måste nå arbetsgivarna på ett bra sätt så att de förstår vad det är man kan göra utan att de bara räknar att det här kostar och kostar och kostar. Och jag tror att det skulle behövas en kampanj från staten, arbetsgivarna eller arbetsmarknadens parter och handikapprörelsen för att påverka arbetsgivarna att hitta de här flexibla lösningarna som nästan alltid går att åstadkomma. Men man möts av hinder så fort man pratar om det hela. Det skulle jag välkomna väldigt mycket, en sån kampanj. Tack. Och vi behöver de goda förebilderna och de börjar komma och de finns. Jag menar, titta på ICA, titta på Maxi, hamburgerkedja, titta på väldigt många. Sen har vi stora företag som är urbota dåliga. Jag ska inte nämna de som är dåliga, jag nämner bara de som är bra. Men jag vet. Och där vi behöver de här, vi behöver Maxi som går ut, vi behöver Bengtsson som går ut på Svenskt Näringsliv eller på ICA. Och vi behöver de här olika förebilderna, för vi frågade oss, vilka personer är, vilka arbetsgivare är det som är positiva? Jo, det är ju de som har jobbat nära någon med funktionsnedsättning, som har någon i en familj eller släkting eller granne som ser att det här är ju inte så konstigt. Det är inget problem. Det är kanske en eller annan liten sak som behöver justeras eller hjälpas till, men annars så är det inget problem. Och det är de som många gånger öppnar upp. Och jag tror att vi måste få fler de här goda förebilderna och stora företagsledarna att gå ut och visa på vilken tillgång det är att vi ser kompetensen. Sen har vi de här stora kampanjerna alltihopa. Och jag är lite undrande vad de egentligen gör. Det är ju det jag skulle vilja säga. Vad har de här stora helsidesannonserna, vad har de gett för effekt? Jag vet inte. Men låt oss fortsätta jobba med att få fram goda arbetsgivare. Okej, det verkar inte just nu finnas fler frågor och då tänkte jag säga två saker innan jag tackar dig, Kristina. Det ena är utifrån din reflektion om det här att se till förmågor. Då brukar jag berätta om Jesper Odelberg. Jag hoppas ni alla vet vem det är. Rullstolsburen komiker faktiskt. Och den här berättelsen är sann, det säger han själv. Han kom till Arbetsförmedlingen. Jag kanske har berättat den för dig. Nej, jag har inte hört den. Du har inte hört den. Och då säger Arbetsförmedlingen så här: och vad kan du inte göra då? Han är CP-skadad och det rycker lite här och där på honom. Och då funderar han länge. Ja, vad kan jag inte göra? Och så säger han: ja, nej, jag kan nog inte putsa fönster för jag är höjdrädd. Och det tycker jag alltså det, och den är sann. Det tycker jag är bra, för det gäller ju att se till vad kan man göra. Det gäller ju att se kompetenser, som sagt. Och det andra jag tänker säga, det ska ni veta att Kristina är verkligen våran vän, va? Men det har ni väl redan förstått. När Nordiska handikapprådet, så heter det, va? Eller det här som Norden har gemensamt. Och man har ett expertråd och så skulle man förnya det och säga det, alltså nu ska vi ha representanter från de nordiska länderna och vi ska ha ett expertråd. Då kastade man ut alla i funktionshinderrörelsen och så skulle länderna få utse oberoende experter.
Och då tyckte man att man hade kommit långt. Och då vet ni att Sverige har ratificerat konventionen. Danmark har gjort det. Norge och Finland är på väg och Island också. Och då skrev vi till alla i det här nordiska rådet. Och så de som reagerade, det var Kristina och din partikamrat, vars namn jag har glömt. Isabella Järnbäck. Ja, och vad händer då då? Ja, då börjar Sverige ändra position. Så att det är faktiskt, och man håller på och tittar över frågan igen. Jag förutsätter att man kommer att tycka att funktionshinderrörelsen är expert. Det tror jag man kommer att göra i framtiden. Men bara så ni vet att Kristina har sina tentaklar på många områden. Och det är vi väldigt glada för. Att du fortfarande aktiverar dig på det här området på det sätt du gör. För du gör det med stort... på benen eftersom stort, de 4 åren som minister. Ja, stort engagemang. Och du ska också ha ett tack för att du kom hit. Och du vet ju att vi i stort sett tycker att funkautredningen är bra. Vi har lite synpunkter och de nämner vi också. Ja. Vi vill lite mer och ha några det här. Va? Men igen, alltså en del av vår historia. Jag hoppas att du ska ha glädje och nytta av den. Och tack så hemskt mycket. Och tack. Vi ser fram emot ett fortsatt bra samarbete med dig, Kristina. Tack. Tack för att jag har det bra.